Hej, den här filmen gör jag som en hyllning till Tommy Lind. En 19-årig ung man som dog martyrdöden i måndags. Jag tycker det är svårt. Jag kan inte göra honom rättvisa. Jag kan inte beskriva Tommy eller händelsen på ett helt rättvist sätt. Av flera skäl. Det är den svåraste filmen jag har spelat in någonsin. Jag har hållit på här nu i nästan en vecka och funderat på vad jag ska säga, hur jag ska lägga fram det. Jag har samtalat med människor som kände Tommy. Själv gjorde jag dessvärre inte det. Jag har försökt samla en bild av vem han var. Jag har följt med i sociala medier. Jag har följt alternativmedia. Jag har läst det lilla som etablissemangets media har skrivit. Jag har förberett genom att försöka skriva textmanus. Jag har slängt det, skrivit nytt, slängt det, skrivit nytt. Och nu sitter jag utan manus. Jag känner att orden som jag försöker formulera blir bara patetiska. De gör inte Tommy rättvisa. Många vet nog vad det är som har inträffat för att ni följer alternativmedia. Men kanske inte alla. Etablissemangets media har inte nämnt hans namn. De har inte beskrivit händelsen speciellt ingående. Det mesta tyder på att det gick till så här ungefär. Den dag, den morgon, den natt som drev Tommy sista. En ung kvinna är på väg att bli våldtagen. Eller det pågår en våldtäkt. Tommy försöker stoppa detta. Varpå våldtäktsmannen får tag i en kniv. Knivhugger Tommy. Och sen så fortsätter misshandla honom när han ligger ner och förblöder. Tommy förs till sjukhus, men hans liv går inte att rädda. Vi backar bakåt. Gärningsmannen. Gärningsmannen är en sudanesisk medborgare. En man från Sudan som har kommit till Sverige. Det är inte första gången han ger sig på unga kvinnor. 2015 så gav han sig på en minderårig flicka, alltså en flicka under 15 år, som